Ja, här befinner vi oss vid Mora stenar strax utanför Uppsala och här lär man ju ha valt kungar en gång i tiden, men det ska vi inte göra nu, utan nu ska vi mäta grundvattennivåer istället. Och det gör vi i ett sånt här rör som är typiskt då för de observationsrör där vi mäter grundvattennivåer i olika delar av landet. Och vi brukar mäta, i alla fall har vi gjort så hittills en lång tid tillbaka, i sånt där, med hjälp av ett sånt där så kallat klucklod. Och det är ett vanligt måttband med ett lod i ena änden och det ger ett väldigt karaktäristiskt ljud när det stöter på grundvattennivån. Så vi ska se vilken grundvattennivå vi har här. Och vid ungefär 3 meter och 70 centimeter under den här kanten på röret, då kan vi notera det här väldigt karaktäristiska ljudet och det är där vi alltså har grundvattennivån. Och vi kan se 3 meter och 65 centimeter och sen har vi ungefär 90 centimeters höjd på röret. Så att vi har ungefär 2 meter och 75 centimeter under markytan där grundvattennivån ligger och det är en väldigt låg nivå för årstiden på den här platsen. Då ska jag visa hur en automatisk mätstation ser ut. Sen knappt 10 år tillbaka ungefär så har vi ju ganska många sådana här automatiska mätstationer också som mäter nivåer kontinuerligt. Och för närvarande gör vi också en satsning där vi försöker få ut 300 nya mätstationer runt om i landet. Och vad består en sån här mätstation av? Längst ner i botten på röret så sitter en sån här liten sensor som mäter trycket i vatten. Vattenmassan. Så den är längst ner här. Sen skickar den hela tiden en signal genom den här kabeln upp till själva loggen som registrerar signalen och sen skickar den vidare via en antenn som är på toppen av den här enheten. Och sedan skickas signalerna kontinuerligt till SGU, till våra databaser. Och så småningom så kan man få se, ta del av den här datan via våra kartvisare som vi har på sgu.se.